Sida 53, rad 2. Då är det ju frågan, vilka händer ska spela vilka slag? Jo, jag brukar räkna som så här, att den här gruppen om fyra noter, som jag kallar för Tava-TV, det är ju fyra sextondelar. Det första slaget räknar jag alltid som höger, om det inte står något annat. Och då har vi ju höger, vänster, höger, vänster. Så ettan är höger, tvåan är vänster, trean är höger, fyran är vänster. Ja, nu är jag övertydlig. Men det är ju en fördel att veta med vilka händer man ska göra accenterna då. Så tittar vi på rad 2 så kommer alltså den första accenten med, just det, vänster hand. Nästa accent kommer med, ja, höger hand eftersom den är på första noten i den gruppen. Sen så kommer nästa accent, den tredje, den kommer med vänster hand. Sen så kommer faktiskt en vänster hand till, eftersom den är på det andra slaget i den gruppen. Och så den sista accenten på rad 2 är med höger hand. Så tar jag det sakta så blir det alltså så här. Vänster, höger, vänster, vänster, höger. Okej, med metronom och i BPM 68. En, två, tre, fyra. Ja, skynda långsamt. Börja öva sakta, slag för slag. Sen så får ni upp det i tempo. Det kommer bli hur grymt som helst.